Hejsa. I denna videon så ska jag testa Elfs såna här fyra lipstains. Och det är då fyra olika färger. Och vi kan börja med den här. Den heter Nude Nectar typ. Den är typ som en liten så här beige-aktig färg. Sen så har vi den här. Och den heter Berry Blush. Och den är typ som en lila-aktig färg. Sen här så har vi Crimson Crush typ. Och sen den här rosa heter Pink Petal. Pink Petal. Så nu sätter vi bara igång och testar de här fyra lipstains. Vi kan börja med den här beige-aktiga som hette Nude Nectar, som du säger. Så nu ska vi sätta på den. Som vi ser nu här nere så är det inte så jättestor skillnad mellan övre och underläppen. Ursäkta det här. Nu ska vi bara köra överläppen också. Ja, nu är jag klar. Och som ni ser så är det inte jättestor skillnad jämfört med mina naturliga läppfärg, om ni ser. Men den hela änden sen, den var ju lite annorlunda ändå. Så den här kan man ju ha vardags och sånt där. Så nu kör vi bara nästa färg. Nu så ska jag testa den här rosa färgen och den heter Pink Petal. Don't make me wait, just tell me straight before I have to go. Alltså det är inte så sjukt stor skillnad här heller. Men den är ändå lite rolig. Ja, det är inte så jättestor skillnad, men alltså, den har ju en lite rosa nyans i sig, kan man säga. Så ja, den är också lite så naturlig, vardaglig färg. Nu testar vi Crimson Crush. Where did you get your favorite pair of shoes? Oh, I wanna know. Alltså det här är en riktigt, riktigt stark röd färg och liksom det är verkligen hur fin som helst. Och ja, den är riktigt, riktigt röd. Men ja, den här var inte så dålig, eller hur? Ska vi se. Ja, men nu kör vi då nästa. Och den sista. Nu testar vi Berry Blush. Vad heter den? Berry Blush. Between your ears and swim inside your brain. Oh, oh, I wanna know. I wanna know the thin and thick what makes you smile. Alltså, den är en ganska mörk röd färg. Och liksom, den är ganska lik den här som jag tog innan. Som hette Crimson Crush. Men den har ju ändå en liten lila färger i sig, tycker jag. Men, alltså, det färger av sig på tungan. Alltså, jag tycker de här var ändå ganska bra. Men liksom, de här två, alltså Pink Petal och Nude Nectar, jag tycker inte jag var lika bra som de här två. Alltså, Crimson Crush och Berry Blush. Så om jag ska ge poäng från 1 till 10 så är det nog 6 poäng för de här, tror jag. För liksom, de är ändå bra för att vara så billiga. De kostar bara, jag vet inte, men ni kan gå in och kolla på Elfs
på de här, för jag har länken till dem i beskrivningen. Men alltså liksom, de är ändå bra liksom. Och jag är nöjd över de här. Och de håller verkligen kvar på läpparna. För när jag testade så här, säger man, när jag skulle ta av den här, när jag skulle sätta på den, liksom. Då liksom, det var väldigt svårt att få av dem liksom. Det är ju bra liksom att de håller. Så de är nog bra att hålla när man ska dricka och äta och allt sånt här. Så de är bra faktiskt. Så 6 av 10 poäng. Ja, men det var den här videon när jag har testat de här 4 lipsticks från Elf. Och jag kan lägga en länk till de här lipsticks ifall ni vill köpa dem. Och ja! Hoppas att ni är nöjda med den här videon, så ses vi. Hejdå! Wanna know if thin and thick, what makes you smile, what makes you tick. I wanna know what gets you out.